John Hureksson, Smyrna Sampe, och varför drar du upp bickorna för? Det har hänt något jävligt coolt, och det är att vi har blivit nominerade till årets gamer på Guldtuben 2017. Vilket är helt jävla sjukt, det är helt jävla sjukt. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga, alltså, det är coolt som fan. Så bickan till dig som har röstat på mig, alltså. Nominerat är det väl? Ja, det är det. Så tusen miljarder tack till verkligen alla som har nominerat mig till årets gamer. Det betyder verkligen hur jävla mycket som helst. Det kanske inte ser ut som det, eller känns det. Jag är sjuk nu. Jag försöker liksom bara, nu kör vi. Men jag är sjuk. Jag har vaknat upp idag, skitont i halsen, snorig som fan. Förkyld helt enkelt. Det är inte nice, men jag försöker göra min grej ändå, liksom bara langa bickor lite överallt liksom. Men vad fan. Så har du nominerat mig, du har verkligen hjälpt mig som fan, så verkligen stort tack till dig. Shoutout till dig, du är verkligen en kung, du skulle verkligen veta om. Det jag tänkte göra i den här videon är att visa vilka jag kommer rösta på nu. För förut har vi kunnat nominera, och sen har de plockat ut 5 stycken nu. Och nu ska man rösta på någon av de 5. Så ni kanske trodde att man bara skulle nominera en gång, sen var det klart. Det trodde jag också, jag har alltid trott att det är så. Men man ska tydligen rösta nu efteråt också. Så det här är minst lika viktigt, gott folk. Jag kommer visa er vilka jag kommer rösta på, och det betyder inte att ni måste göra samma sak. Men jag kommer visa vad jag kommer göra. Glöm inte att tumpa den här videon, så kör vi igång helt enkelt. Vinner på guldtuben.se, jag kommer lämna en länk till hemsidan i beskrivningen. Alla kanske inte vet vad det är, eller jag tror alla vet vad det är. Det är en YouTube-gala som är en gång om året, och man får priser, det är det, om man är cool. Får man pris. Man är cool om man ändå inte får pris. Jag bara skojar. Jag har redan gjort mina röster, men jag kommer visa er vad jag röstade på och varför. Första kategorin är då årets YouTuber. Och här har jag tagit Random Making Movie. Och varför jag gjort det är för att jag kollar inte på någon annan av de här. Jag kollar bara på Random Making Movies. Verkligen, Random Making Movies, de gör faktiskt riktigt tunga grejer. Jag har följt dem i, jag tror jag har följt dem i typ såhär 5 år. Så det är liksom, de är tunga grabbar, jag diggar dem verkligen. Och det är nice. Tum upp. Årets video har jag tagit Citrus 1 år av träning. Och det är klart, Sajan, jag är fan jävligt stolt över det. Det är jävligt nice att han kom med på årets video. För det är typ, alltså, årets video, årets youtuber, det är fan den svåraste kategorin att typ bli nominerad i. Och det är jävligt, jävligt nice att Sajan blev kom med där med sin 1 år av träning video. För det förtjänar verkligen, så verkligen. Jag tycker alla tar och nominerar den, för den är faktiskt riktigt, riktigt bra. Och vi går vidare till årets stjärnskott. Och vad har jag valt där då? Årets stjärnskott valde jag Amanda Lundgren. För jag har inte kollat typ någonting på JLC på YouTube. Tyvärr inte kollat någonting på han. Jag vet vem den där grabben är. Jag tror han gör såhär musically. Eller jag vet inte. Är det inte han typ hyrer ut någon video på? Jag har ingen aning. Det kanske är fel där jag säger nu. Jag vet inte. Amanda Lundgren. För hon följer mig på Instagram. Årets serie. Gissa YouTubers med Matte och El Chili. Eller El Chili och Matte som utspelare. Alltså utan tvekan. Utan tvekan. Den här, de ska vinna. De ska vinna. Det är bara så. Så in och rösta på Gissa YouTubers här. Gör det bara. Årets style-video. Här har inte jag valt något. För jag kollar aldrig på styles. Alltså jag har verkligen ingen aning. Och jag vet inte. Så det vi kan göra är att, det vi skulle kunna göra är att vi skulle kunna köra random.org. Och jag ska visa hur det fungerar. Random.org, kolla nu. Och nu tar vi här då 1, 2, 3, 4, 5. Och då tar vi 1 till 5. Och så klickar vi på generate. Och den det blir ska vi rösta på. Så 3, 2, 1 och bam. Vi röstar på 5:an här. Makeup Monday, get ready with me. Anti, jag lägger min röst på dig. Vi går vidare till årets musikklipp. Och här valde jag Dicks Out for Harambe med Backstreet Boys Edition av Random Making Movies. Fan, jag blev ändå lite så här förvånad att den här var med här. Det var lite så här. Det var jävligt länge sedan jag gjorde den här videon. Men jag tycker det de här grabbarna, den här videon faktiskt, den var faktiskt jävligt bra gjord. Så 100%. Eller var det 100%? Va? Årets collab. Och där har vi Gissa YouTubers med El Chili och Maltesmush igen. Och ni får göra exakt hur ni vill, men det här är det jag kommer göra. Och för jag tycker de här är verkligen sköna grabbar. Jag tycker det är bra videos. Det här är det jag tycker om. Och det jag tycker är bra. Så det är ingenting ni behöver göra. Men det är det jag gör i alla fall. Nu har jag sagt det 1000 gånger. Men det är nice. Det är det jag gör. Årets humor glider in på Random Making Movies. Och det är faktiskt så. Jag tänkte så här. Jag tänkte bara. Vem är det som har fått mig mest att så här skratta? Eller så här le. När jag kollar på video. Och då tänkte jag så här bara. Fan, Random Making Movies. Det är fan de som har fått mig att garva mest av alla. Men helt ärligt alltså. Så varför inte bara lägga sin röst på dem? Om det är liksom, det är årets humor. Hallå, hallå, Random Making Movies är fan nominerad i typ 1000 grejer. What the fuck? Harakiri, vad fan, han blev inte nominerad i någonting typ. Vad fan? Årets löfte. Och det här är den kanalen som har under 20 000 prenumeranter. Som man liksom tycker borde, alltså som förtjänar mer. Och då har jag tagit Sigge O. Sigge O är en jätte cool grabb. Som är ganska liten. Jag vet inte hur gammal han är. Men han är ganska ung skulle jag tro. Hur rolig som helst. Jag tror det är Matte, Johan och alltså den riktiga Sigge, om man ska säga. Som har fått han och blivit liksom känd. Det är fan jävligt kul. Jag kollade något klipp och det var fan jävligt kul. Så jag lägger min röst på han. Absolut. Nu kommer vi till ett gott folk. Vi kommer till den coolaste, den bästa
testade mest legit, mest kingeling, lägge, kategorin av dem alla. Och nu kanske tänker jag bara, oh shit, det måste vara någon nice. Ja, ni ser ju redan. Årets gamer. Jag är nominerad, Kimmy Power är nominerad, Stamsite är nominerad, Duel The Gaming är nominerad och GG Frolle. Ja, jag blev lite förvånad. Ett, jag blev nominerad, jag blev fett jävla glad för det. Och sen att PewDiePie inte är nominerad blev också lite så här bara... Fast sen tänkte jag efter lite bara, men vad fan, han gör ju typ inte gaming-videos så länge. Eller han gör väl det, jag typ inte kollat på skitlänge, men jag tror inte han gör gaming-videos längre. Han sitter bara och snackar typ. Så då tänkte jag lite så här, bara, men det kanske är därför liksom. Och sen tänkte jag, varför inte Anomaly nominerad? Det är lite så här frågetänket för mig. Men stund samma, det är de här fem som är nominerade. Och jag kommer lägga min röst på mig själv. Och det är nu jag behöver hjälp åt folk. Jag behöver verkligen era hjälp. Så in på guldtuben.se. Klicka på, bara klicka där. Det kommer vara så helt grått för er. Då klickar ni bara bam, sådär. Så har ni nominerat mig. Eller nej, sen måste ni scrolla längst ner och klicka på rösta. Sen är ni klara liksom. För ni hjälper verkligen mig hur jävla mycket som helst då. Och bickan till det som röstar på mig alltså, verkligen. Jag skojar inte nu. Jag kommer langa bickan om jag vinner. Årets vloggare, där glider Random Making Movies in igen. Och hur många, de blev nominerade typ. Jag vet att Jocke var nominerade i 7 grejer. Men vad fan. Är det med mig med varenda jävla grej också? Random Making Movies, de gör jävligt bra vloggar. Det är så en vlogg ska vara, som de gör det. Verkligen, jag tycker verkligen det är perfekt. Och sen kollar jag inte på någon av de här, så det blir liksom, det är RMM. Det är de som ska ta hem det här också tycker jag. Årets action, där har vi Fälkan. Jag tog Fälkan eftersom jag, han är en cool dude. Jag vet inte, jag tycker han är soft. Så bara Fälkan, my man, big shout till dig. Jag lägger min röst på dig, alltså inga konstigheter. Och sen har vi årets Facebook, och där har vi språk för alla, inga jävla konstigheter. Big shout till Amir speciellt. Vi hade det jävligt kul i Danmark. Och årets Snapchat, har inte jag valt någon? Ja, jag har inte valt dem här helt enkelt. Så det vi kommer göra här är att vi kör random.org igen. Jag vet verkligen inte vem jag ska välja. För jag har Jocke. Ja, jag har bara Jocke på Snapchat av de här. Och han sa själv att man inte skulle rösta på Snapchat-grejen. Så då får det bli 1-5. Bam, och vem blir det? Boom, det blir 1. Och det är Tova Helgesson. Så du lägger mig röst på Tova Helgesson. Så har vi årets Instagram. Och det här är den sista. Ja, det är sista. Och där tog jag språk för alla också. Eftersom det är de. Alltså det är bara. Det är sköna boys. Och sen klickar man på rösta. Och så är du klar. Tack för dina röster. Röstningen pågår till och med den 19 maj. Det går bra att ändra dina röster fram till dess. Tusen tack till alla som har nominerat mig till årets gamer. Det betyder verkligen guld. Och nu kan ni gå in och rösta på dem ni tycker ska vinna. Så jag har gått tag, det var allt för den här videon. Det har varit inte så jättelång. Men det var bara mest lite så här. Du bara, jag vill bara visa vad jag gör. Och jag vill bara tacka så jättemycket för alla nomineringar. Det betyder verkligen hur jävla mycket som helst. Än en gång, jag har sagt det 1000 miljarder gånger. Men du vet så här, bickan och trickan och allting. Du vet så här. Tack så mycket för att du kollade på den videon. Glöm inte att följa mig på Instagram. Sampe V2, lägg till mig på Snap. Likea videon, subscriba, kommentera vilka ni kommer rösta på. Vilka ni röstar på, om ni är kung, om ni lägger. Så får ni ha det så jävla bra. Peace motherfucking out. Bickan till dig.